Nej, tjena. Det är jag som är Magnus. Eller Swedac här. Och nu måste hålla mig till det. Jag hostar fortfarande så att nu måste jag pausa. Det är sån där jäkla rethosta. Jag har det lite irriterande. Vet ni vad? Whack Your Boss tänkte jag spela idag. Jag fick som förslag att jag skulle spela den. Och jag tryckte på den. Jag har inte spelat den, men jag tryckte på den innan. Och jag kände igen stilen direkt. Han som har tecknat det här och animerat det. Och jag kan direkt säga att det är ganska brutalt och blodigt det här. Så att varning, varning, varning. Är ni lite yngre eller lite känsliga, så titta inte på det här klippet. För att då, stäng av istället då. Stäng av istället. Bara stäng av. Jag kan sitta här och vänta. Har ni gått nu? Bra. Då kan ni inte höra om jag frågar om ni har... Om ni har gått så kan ni inte... Skitsamma. Vi kör, vi som är kvar. Alla sitter kvar nyfikna på vad är det, vad är det? Som sagt, jag har varnat er nu, så att stäng av i så fall om det är något, att ni känner att det är lite sådär. Men Whack Your Boss heter det. Dude, vad är det, det heter det, han som har gjort det här. man ska hitta 24 sätt att... No. Wrong. Va? It's come to my attention that you're not measuring up. Du, gnäll inte. You need to stay late. Again. Nej. With no overtime. Your project has to be completely redone. You can't seem to do anything right. Oh, I'm gonna have to write you up again too. Du är en elak jävel. Jaha, vi kan... Okej, så vi ska då hitta 24 sätt att spöa skiten av honom. Och där finns jäkligt mycket Own This Game with 2020. Jaha, det finns på Android också. Jag vet inte om det är en länk, det hoppas jag inte. För då förstör de min inspelning. Vad ska vi börja med? Vi börjar med... Jag vet inte. Klockan. Oh, den tar vi, annars missar vi den kanske. Åh, oh, där står något där, men jag ser inte hela texten. Okej. Okay. Tänderna. Man sätter sig och lyssnar på musik. No want. Va? No worry. No when. No. Jaha, det är sån avslappningsband. jo, no, det stod någonting här uppe, men jag såg inte heller utanför fönstret. Så att jag, det är inte så att min sån här facecam är i vägen, no, utan jag såg bara lite på det vita här. No. Cleaner! Ooh, effektivt. Så, vad ska vi ta denna gång? Klockan är jag nyfiken på. Nej, jäkla hosta. Au, ge dig nu. Au, han smackar med min fingrar också. Kolla här bakom, han bara står och tittar. Åh. Ja, den var ju lite... Tummen upp på. Så förbannade hostattack hela tiden. Cleaner! We gonna clean this room. Jag tänkte att vi kör ett par. Jag vet inte hur många vi har tid för att köra. No. Det är ju nu tråkigt att köra alla. Var det inte någon blomkruka här? Nej. Telefonen. Lampan. Sax. Vad ser jag? Vilka som är blodiga. Men jag får försöka välja då. Papperskorg. You're fired. I'm gonna have you arrested. Inte nu längre. Oj, oj, oj. Vad är rocken här också? Det är också lite nyfiken på. Han är rätt effektiv, den här cleanern. Nej, det var väggen. Golfklubban kan man ju lista ut. Lådan.
Stop. Have you lost your mind? Interrupting me in the middle of a sentence. I ask for synergy and you give me... What's that? That file shouldn't be there. You did it wrong. Again. Oh my god, that one's wrong too. How many of your files are wrong? Uh-oh. Wrong. Jag ser upplägget. Wrong. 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 Oh, fy fan. Sluta. Okej, okej, okej. Tack, det räcker. Det är ju några så udda saker. Åh, oh, fan, jag slem i halsen sin i helvete fortfarande. Så, cleaner. Åh, oh, kul. Jag blev linjal, tangentbord. Det är så många jag vill testa, men jag, ja. Den. Den var ju samma typ. Pac-Man loop sound effect, eller vad stod det? Jag vet inte, jag ser inte hela. Men det är ju den. Satsa och spela Pac-Man istället. Okej. Hylla. Det finns tydligen på Android då. Ser vi där. Vägg golfklubban, jag måste. Nu börjar det nästan bli lite för brutalt. Och sen den. Så det finns alltså några specialer där man låser upp lite specialgrejer. Men 24 stycken. No. Oh, hans egen penna. Den var snabb. Vi ska se om vi hittar här nu. Vi har hittat, men okej, de är med som vi redan har gjort. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, jag hittar faktiskt inte händerna. 22. Tog vi den? Jag vet inte. Jag hittar inte alla. Jag hittar inte alla bara. Nej, släng det. Där såg ni åldern på det här också. Det var länge sedan han var populär, dude. Skitpopulär på internets början, typ när det började bli populärt i Sverige. På en direkt! Jag älskar när man sätter in helt udda musik till brutala scener, för det blir så konstigt. Linjalen var jag nyfiken på. Och sen Pac-Man igen. Varför? Jaha. Vi får ta någon till här. Den har vi gjort. Jag vet inte, alltså sådana känns så självklara. Sticka ihjäl han, slå ihjäl han. Vad är väskan? Jag visste det. Oh, det är ett strömuttag där nere. Undrar om vi kan nå det, vi får se. Jag vet inte. Är du klar? cleaner! Oh, nej, vi når inte strömuttaget. Provar vi datorn? Det har vi nog inte gjort än, va?
Skåpet här är väl slit av. Vi tar den. Aj, aj. No one, no want, no worry. Var det samma som på bandet? En till, en till, en till. Vilka ska vi avsluta med då? Det får vara någon riktigt bra då. Vi har ju sax, tangent, sluta. Pappla i vasen. Jag är nyfiken på skåpet faktiskt. Den var bra. Och där har ni det här brutala spelet. Jag tänker inte gå igenom alla. Ni som stannade kvar för att titta på detta så kände att ni tålde det här. Det är bara att söka på Whack Your Boss. Så hittar ni det. Det gjorde jag. Vad var det jag tänkte på? Det var väl lite mer med det. Ta ett litet kort klipp här. Ta ett lugnt då. Tato Hodoroko. Aha, det är så jävla bra. Så bara man kan ha. När man är glad. Tralala.